Här sitter jag på tisdagar och försöker leda ett program med en panel som liknar lösa kanoner på däck. Och den enda hjälpen jag har är den här bullshit-knappen. Och i den här stolen så sitter Södermalm personifierad. För i helvete, du har ju hjärncellen. Han kan ju vissa saker. Men någonting är ju så radikalt fel där inne. Alltså, så att, vad göra? Hammarby i Västerås. Mm. Ja, det känns jättebra. Fantastiskt roligt att åka ner och feststämning. Och i den här stolen så sitter en person som representerar den mäktigaste klubben i Stockholm. Eller förlåt, Solna. Riktigt klassmål faktiskt. Det var, jag får nog säga att det här var AIKs bästa match efter Bangoras lämnade. Det såg riktigt bra ut offensivt och det var en kul match. Och i den här stolen sitter den här killen. Nu är han vuxen och kallas ibland för Bagdad-Ville. För inget är ju någonsin fel på Djurgårdsfärjan. Halmstad är avsågad och Gävle kan vi komma ikapp. Och Syrianska är avsågad och Göteborg är Göteborg. Och Kalmar är på borta, ska vara ut på bortaplan och komma till storstan. Och... Jag kan säga, det är ni tar allt ihop med andra ord. Förmodligen. Med Ville-logik så vinner vi. Ja, det ser bra ut. Ja, det blir Europa-plats. På tisdagar vid lunch så kan man se oss live och få den något saltare versionen. Senare under tisdags eftermiddagen så släpps den något sötare versionen av underhållning. Jag har inte följt Hammarby supernoga i år. Jag är mest intresserad av elitidrott. Jag har så stor familj. Jag har många juggar. Kompisar, deras barn börjar spela jajk och de är 7-8 år och blir någon besök eller sånt. Och vet ni att den kille har gjort mål mot Barcelona? Nej, fy fan. Och då blir det en internet, du vet. Och det är mest att visa och få den bekräftelse att man har varit någon gång stor jajk. Och då man är lite... Patrik Mörk, agenten bakom både Mohammed och Tete Bangura. Välkommen hit. Tack, tack. Brukar du titta på något fotboll? Ja, jag brukar faktiskt göra. Om inte annat för att se reaktionen från Hammarby-killen efter varje förlust. Hur långt djupt han sjunker i historien. Men jag brukar titta. Härligt det att vara jorda. Ska vi kroka arm också? Nej, jag krillar jag kan. men säg något om derbyt då. Hur du mår så här. Så kan du få säga det då. Ja, så då har vi det. Då har vi det avklart. 08 fotboll. En blandning av sött och salt. Och just det. Själv är jag blårandig. Vi ses.